Shit, vilket stöd. Hela klassen är. Hej, välkommen hit. Tack så jättemycket. Vad heter du? Jag heter Ville. Och du har med dig pappa, får jag? Ja. Ja? Pappa. Varför har du med dig pappa här idag då? Nej, men alltså, han betyder jättemycket och han har hjälpt mig jättemycket. Okej, vad är det bästa med pappa då? Han är väldigt snäll. Ja. Och en jättebra pappa. Otroligt fint sagt. Vad är det sämsta med pappa då? Ja, så det är nog hans skinnjacka. Oj. Ni fick en hand av den på en gång. Men jag är jättespänd att se vad det är du ska göra. Är du redo att köra? Jag är redo. Varsågod, scenen är din. Tack. Då åker vi då. Det kommer bli bra det här. Heart at the door, I won't say a word. They've all been said before. You know, look, don't get me wrong. I know there is no tomorrow. All I ask is if this is my life. Fantastiskt. Herregud. Bravo. Ville. Alltså. Vad är det som händer? Vad kommer den här rösten ifrån? Alltså du sjunger med sån känsla. Ah. Vad kommer den här känslan ifrån? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag kan säga så här. När något är bra så får jag alldeles så där gåshud. Och så var det här. Du har ju förstås en fantastisk röst. Men du menar vad du säger. Du fraserar på ett sätt som är makalöst bra. Så att det är en stor sångare i den här lilla, lilla killen. Ja, tack. Ja, du kommer ut och ser lugn och cool ut, men så har du ändå så hög energinivå. Och du hämtar allt i ilskan mot din pappas skinnjacka. Det tycker jag är... Nej, men skämt åsido så var det ju något alldeles extra. Och du har också det här att du ser ut som att du har gjort det här i 25 år. Tack. Man hör så tydligt att... Det finns så mycket känsla och personlig historia bakom den här rösten. För att tekniskt är det ju supersvårt att sjunga sådär. Men det är inte svårt för dig. Bara för att det är naturligt. Vilket betyder att det är medfött. Vilket betyder att det är en talang. Tack. Ja. Jag ska ta
rösta. David, vad säger du? Nej, men jag säger väl som så att det här kan gå precis hur långt som helst, så att det är ett klart och tydligt ja! Tack så jättemycket. Helena? Håller med här. Ett rungande ja. Tack. Ja, alltså det är ingen tvivel om att du har talang och att du berör. Alltså du har ju en sångröst som är så len som siden att jag blir liksom galen på hur du kan sjunga så här bra och vara 11 år. Det är klart att du fått ja av mig. Tack. Ja, du ville. Men jag måste säga det igen, att det som talang gör, det är att de träffar mål i hjärtat som andra inte ens ser. Och framförallt är det ovanligt att se det hos så här unga personer. Så att jag skulle kunna uttrycka det med ord. Men kan också uttrycka det där? Ställ dig här. Gud. Kom. Hur mår du? Gud. Jag mår bra. Jag fattar inte, det är helt sjukt. Alltså det fanns något som var så galet moget också i det. Och som jag tror är jättespännande för programmet. Ja, exakt. Och han var väldigt liksom mjuk och snäll. Och ett väldigt lugn. Ja, väldigt lugn. Fantastiskt. Alltså direkt när jag hörde Ville sjunga så kände jag att det slog till i hjärtat. Och det var som att hela min kropp förstod direkt vad han sa. När du framförallt känner det på scenen. Att den här personen är född med det här. Så visste jag direkt att jag måste trycka på Golden Buzzer. För det är första gången som jag känner det. Ville, välkommen till finalen. Kom från en kläm, vi ses där. Grym det. Bra jobbat. Nu får du pappa och köpa en ny jacka till farsan. Ja, vad ska man säga? En underbar leverans från Ville. Och vi har en Golden Buzzer utdelad ifrån Viktor. Man blir berörd på ett väldigt, väldigt speciellt sätt när han sjöng, kände jag.